ivrig att komma iväg den gode Ingvar Mattsson. Han vet om att nu är det do or die där framme som gäller för hans del. Vi svänger runt hörnet. Lamporna tända. Vi drar upp tempot lite grann och släpper iväg fältet. Gör vi... Nej. Där! Bra start på Mattsson då. Poker direkt in och tittar på insidan bort på Erik Bärens. Bra hänger på utsidan av Oskar Kryger. Sida sida med Niklas Lilja samtidigt som Poker Wallenberg bara matar förbi som ett möte på E4 i natten. Vi ska också tillägga det att vi har ju två bilar som går i GTA-klassen, den snabbare klassen. Där ute med det då Ingvar Mattsson och Fredrik Larsson. Och även då Poker Wallenberg och Daniel Hagler där går i GTB-klassen. Lite mindre, framförallt GT4-bilar som de kallas för. De här lite motorsvagare, lite mer standardbetonade sportvagnarna. Det är fortfarande fantastiskt. Till exempel Liljas Gran Turismo Maserati. Den är en sofistikerad gatbil deluxe med lite racingprylar på, men fortfarande relativt nära kärnan som en standardbil. Alltså Poker bör ju kunna slakta sig förbi ganska så omgående. Upp där bak och sätta in jakten på Mattsson. Samtidigt så måste man ju se till att göra några omkörningar på ett smart sätt så att man skadar bilen på något ett eller annat sätt. Vi får väl se om Lambon kan krossa BMW Power just nu ner på lilla rakan. Nu var det dags för första i alla fall. Ja. Det var fälla ut till vänster och sen så smiter Poker upp på tredje platsen. Och det är ju så att Porsche från längst fram med Mattsson och Åke Wallenberg och Lamborghini, de ska vara ett av två i det här racet. Sen vilken ordning det är, den är däremot mer öppen. Men det är så att de ska vara ett av två och sen ska de andra göra upp sinsemellan så att säga. Lite Lotus fight längst bak i fältet. Daniel Palma smiter förbi Björn Sörensson. Daniel Palma som delar bil med Tommy Eliasson som jag tycker är en intressant förare som jag absolut hade velat se in högre klass. Så det är en duktig chaufför. Det är kul att han är med och kör GT Tommy Eliasson och höjer standarden lite för det finns några grymma chaufförer i GTB-klassen. Nu ska vi se om inte ett stycke Lamborghini krossar den italienska lilla fighterna där och tas förbi en Maserati. Ja, Poker fäller ut och fäller förbi. Lilja går direkt in i slipstreamen bakom. Italian power. Läckert. Lamborghini Huracan och sen så den härliga Maserati Gran Turismo med Lilja. De har Maserati ett annars för modell. De har väl typ en. De har Quattroporten och Gran Turismo tror jag. Quattroporten är det inte, för den är lika stor som en finlandsfärja. Vad är detta då? VN-färja? Ja, det är en mindre färja i alla fall, skulle jag kunna säga. Stor är den, men bra går den att köra med. Så den här härliga M3 GT4 med Oskar Kryger, Erik Bärens i den flångnya Cayman GT4. Och det är bara att lyfta på hatten till Porsche. Det här är motorsportavdelningen för den där Cayman, det är ett stycke underbar racingbil de har tillverkat. Ja, det är jätteskoj. Som vanligt levererar de där nerifrån. Ja, det är tryggt och det är inget hokus pokus liksom, utan han gör bara sina stabila tider. Ni är nu så. Och där han ska ner någonstans ligga nöta på. Vi såg ju tendensen under gårdags race när man körde i 50 minuter att Daniel var något snabbare med Lambon än vad Larsson var med Porsche. Så i detta läget så behöver ju då Mattsson ha ett övertag för Poker där bak på andra platsen. Det är klart att det kommer in ett nytt skede av Larsson och Haglad jämfört med vad de gjorde under första race. Det kommer in i bilen med däcken har gått en stund i racet i alla fall, en liten stund. De är inte helt liksom dagsfärska. Igår körde vi visserligen 50 minuter, idag kommer vi ha betydligt kortare fönster så att säga. Mycket mer spektakulärt. Det är kul det här formatet och hoppas att det faller väl ut så att fler faller med i det här. För att det är klart att GT-föraren också vill få sina sponsorer att synas i tv och vara med i tv-fönstret och köra. Då kanske det passar med det här 30-minuters formatet och packa ihop allting. 30 minuter och så lite kryddan där du måste in i depån. En liten sväng. Besöka Anderstorp pitlane åtminstone en minut när man är här. 81 sekunder. Totaltid från linje till linje. Och stav till stopp, som man brukar säga i skidskyttesändningarna. Och linje till linje, det är inte alls lika sexigt uttryck. Det kommer inte att fästa om man säger så. Fick du vällat in den? Oj. Lilja på tredje platsen. Snack om att den gled förbi, så att säga. Lilja före Kryger där bakom.
Ja, Kryger är utropstecken. Ja, Lilja känns väldigt stressad just nu på tredje platsen. Ja, Erik Bärens följt av här Ricknäs där bakom sen. Jocke Söderström på en sjunde. Bellfrage på en åttonde. Daniel Palma där bakom följd av Jörn Sörensson på tionde platsen. Det är en väldigt för stor lucka där. Åker skulle börja komma den där luckan en bit. Alltså som sagt den starkaste av dem igår, så att det är nog upplagt för en intressant duell mellan Fredrik Larsson och Daniel Haglöf. Bara en liten stund. Gift i den. På för mot Lamborghini. Det gillar vi. Vi står och sidoföljer Le Mans där nere. Just där är fight mellan Peugeot och Porsche just nu om fighten. Peugeot? Förlåt, Toyota. Tack. Jag har varit fan funderad. Jag tänkte, vad Peugeot har gjort comeback? Och det hade jag missat totalt. Ja, de hoppade in när det var 4 timmar kvar. Det är faktiskt så att det fanns en stor skärm igår. Vi satt och tittade på Le Mans där. Var det 7x8 meter eller något sånt där? Det var... GT-racing berör någonstans ändå. Det är ändå grunden skulle man kunna säga till det här. Hela racinghistorien där, att det var där det började. Standardvagnsracing. GT-racing är GT-racing. Det är något speciellt med det på alla håll och kanter. Jag vill ha 30 GT-bilar i Sverige. Det finns ju bilar stående runt omkring i Sverige som mycket väl skulle komma med och åka där idag. Det är bara synd att inte det går att motivera igång dem ordentligt. Nej, alla småljopar där ute med en potent GT-bil. Det är bara att skramla fram till startavgiften och börja åka. Det finns ingen anledning att låta en GT-bil stå i garaget och krydda. Kan man också säga till den personen i Skåne som åker runt med en Cayman GT4 och inte använder den på bana. Han får väldigt gärna ta ut den och åka i rätt forum som det heter. Intressant liten trio längst bort där, med Belfrag i 360, Palma och Sörensson i sina exiger. 5 sekunder. 38,9 av Mattsson, 39,5 av Wallenberg. Hur taktiken kommer att läggas upp här nere sen när det väl öppnas depåfönstret. Kasta sig in så fort som möjligt. Ganska intressant faktum att man slänger in här helt random. Daniel Roos ska åka mot Thomas Martinsson i GTB-klassen sen. Det borde Roos kunna vara åtminstone på 9-10 på varv snabbare än Martinsson. Det kan bli en intressant avvägning där med. Diftar där någonstans, så 3 sekunder. Ja, det borde kunna bli intressant om andra platsen i GTB. Definitivt. Ju längre racet går. Ja, till och med den första platsen. Lilja har ju... Upps, tappar bilen lite grann här nere. Han verkar ha det väldigt halkigt för Liljas del. Det är kraftigt för honom in, och sen är det precis som det greppar till för honom. GTB-bilen så ligger den vita Maseratin med Niklas Lilja, den svarta M3 GT4 med Oskar Kryger. Och sen den vit kolfiberfärgade Cayman GT4 som ligger där bakom Erik Bären, som Håkan Ricknäs precis där bakom också. Och det är ju GTB-klassen som ska vara den som, ska man säga, fyller ut startfältet ordentligt. Den som gör bredden, så att säga, i hela. Vi vet att det finns mer intressanta bilar att slänga in. Det finns till exempel en Ford Mustang i Sverige, som inte är här och rejsar den här helgen, men... Etcetera, etcetera. PVR har tidigare en Aston Martin går att köra. Det finns hur mycket bilar som helst. Till och med när KTM Crossbow går att köra GT4 med. Om man nu vågar sitta en sån. Och alldeles strax kommer vårt lilla window att öppna. Där det kommer att vara dags för depåstoppen. Och då kommer det kunna bli lite lätt rörigt en stund runt banan här. När folk är på olika varv och delar med det tredje. Men du kan sortera ut sig ganska snabbt där nere. Det är kul med lite action in i pitlane. Luckan 5 sekunder. Mm. Det trippar på halv sekund nästan på varje varv här ute. Får jobba.
Lilja, han ska ju fortsätta åka där bakom och svettas på ytterligare ett pass till. Medan Kryger ska byta över till Thomas Martinsson. Och det är som sagt för Lilja ska inte vara säker. Har vi lite fight nere i Hansenkurvan där. Jajamensan. Daniel Palma smiter förbi Thomas Bellfrag i 360. Borde kunna spurta på rätt bra där för Eliassons del. Det är för långt fram, det är det som är problemet för hans del just nu för Tommy Eliasson. Så jag tror inte de kommer kunna avancera så mycket från sin åttonde plats. Kanske tidsmässigt, men inte placeringsmässigt. Alldeles strax borde göras klart när det är pitlane. Det är klart som står redo längst bort och ska vänta in Ingvar Mattsson. Så Haglöf var ute och vände en liten runda här också. Det är... De bara avvaktar här nu på att det är dags att komma in i depån. Ja, det är nu fönstret är, så vi kan räkna med att det borde droppa in bilar nu. Jag håller på att kolla och se om Mattsson är på väg in. Jajamensan, Ingvar Mattsson på väg in. Förra byte. Likaså kommer väl Poker kasta sig in. Ja, visst gör han det. Ingvar Mattsson, då är det dags. Bakom sen, Lilja fortsätter. Bärens kastar in i depån. Riknäs fortsätter där ute också. Han hade inte jättebråttom ur bilen, Ingvar Mattsson. Han var knappt avklädd. Han hade lugnt och skönt där inne. Jag vet att de här 60 sekunderna är... Det blir ganska lång tid ändå när man ska hålla på med det där. Fredrik Larsson börjar spänna fast sig med bältena. Hittar radiokontakten på. Söderström in. Det är Milton Lundströms tur där borta också sen att... att hoppa in. PBR håller på för fullt. Palma in. Oj. Läser fart nummer ett in i depån. Du menar att det kändes som mer än 50? Typ. Nu så. Wow. Larsson kastas ut med... Och precis upp i ryggen så kommer... det var inte några 7-8 sekunder där inte. Rullar ut precis bakom. Kan det vara så att Mattsson och kompani har otajmat det här eller Haglöf var de på marginalen? Ja, han släpper av rejält. Fredrik slängdes ut. Ja, det är ju ut i den strecket där de bara befann sig nu precis som man ska räkna på ju. Ja, luckan är ungefär detsamma när de kommer ut på flygrakan. Det är ju lite grann hur man approach in och ut från depån också. Lilja in. Väntar i Kryger fortsätter så länge han bara orkar där ute. Passar lite grann där för Kryger Martinsson, men det kan ju vara att de känner också att... De vill ha Kryger så länge som möjligt, ja. I bilen där ute. Han gör det bra. Daniel Roos ute i Caymanen, och det vet vi vad han är kapabel till att göra. Ja. Han har meritlista, den gode Daniel Roos. Då ska det bli intressant att följa giganternas kamp där framme mellan Fredrik Larsson och... Daniel Haglöf. Men Haglöf var den snabbare igår. Vad hade han, en 5-6 sekunder någonstans till godo på Larsson när de gjorde byte? För då har han bytt rollen att proförarna började. Nu har han en 5-6 sekunder att jaga i fatt. Han är ruskigt snabb redan nu här bak. Powerslider runt hörnet ut. Det var vi för diff när han passerar nu. 3 sekunder, 2,5 sekund bara. Lilja på väg ut. Vi bara hoppas att alla depåtider var i sin ordning. För i så fall har PVR Racing lyckats med något jättebra i det här läget. Då har de gett sig själva en väg tillbaka. Kan vara så mycket väl. Samtidigt som var en duktig avsmaskning i repris där ute på Thomas Bellfrage. Jäklar vad han städade av Bellfrage där nere. Står med det för långa raka. Det känns som ett riktigt bromsfiasko på vad han har gått av. Nu kommer Kryger in.
kan vara mycket passande för det kan vara en safety car på gång. Se om det kan dyka upp en repris igen på det där. Larsson Haglöf får den gula flaggan att det är safety car. Hur går det för Kryger och Martinsson här nere då? De rullar ut på banan. Där gör de. Kommer de vara i ledningen i GTB? Mm. Så Belfrock står ganska djupt parkerade nere. All form av bromsar där nere i Belfrage med tanke på långt ut han har hamnat också. Det är ganska grov sand där nere. Den borde ha grävt ner sig betydligt tidigare nästan. Jag förstår inte riktigt hur han har hamnat där ute heller. Nej, det är alla ställen. Lite gåta. Ja, av alla ställen i världen. Ställ en öppen fråga till Thomas Belfrage. Den kan svara på mejl. Ja, det kan vara när man tar högern efter rakan och så går man ut lite grann och hur det hugger i där på utsidan. Sen har det förmodligen styrt ut. Se, här kommer någon sorts repris på storbilden för er som har den. Det går bara rätt ut genom buskagen. Han har tur att han får gå lite snett av. Nosar rätt in där så kan man fortsätta en bra bit bort. Ska vi se var safety car plockar upp. Han är ute på Hansen. Rakan. Ja. Befinner sig inget. Med Fredrik Larsson. Haglöf. Thomas Martinsson. Trea totalt i racet. Lilja där bakom sen. Det gillar ju Daniel Roos där, ja, som ligger där bakom och avvaktar. Det är så att Roos ligger tre i klassen med Caymanen som han delar med Erik Bärnäs och startar med 88. Ser du hur de ligger till där ute? Larsson, Haglöf, Martinsson, Lilja, Roos. Riknäs där bakom sen på fjärde platsen. Ja, det är bra läge för Riknäs också, tycker jag. Jätteskoj. Skulle inte få någon minsta om både Riknäs och Roos kunde hoppa upp lite i resultatlistan där. Det är ju ett drömläge för Daniel Roos del på femte platsen totalt och tredje klassen. Och vakta lite bergningsarbete på Belfrage. Har vi sen ställningarna bakom? Det är väl Milton Lundström som har femte platsen i GTB följd av Eliasson och herr Davidsson där bakom. Helt fel på det. Det var Hyden Eliasson också på tal om ingenting. Liksom. Ja. Men då måste de få lite varv åka på. Om Eliasson är duktig. Om han fått upp den på plåtning eller för dem komma i fatt i god tid med. Inte det lättaste med safety-karren när du åker relativt fort där ute. Våra fina svekornmaskiner plockar väck. Och spänner för AGS för David. 360. Kan man få tag på några delar till 360 nu för din? Det nästan så de borde gå i H till CC istället. Appendix K, 360. Plockar fram de fina gamla 355-orna istället. Ja, 355 Challenge. Ja. Herregud att man tyckte den bilen var snygg när den lanserades. Nu ser man den idag så tänker man oj. Fin bil, fin bil. Undrar om den ens har varit en vindtunnel så att säga. Ja, just fått veta här utav Notarius Publicus Sten Gunnarsson att det är så att Påke Wallenberg
teamet där var 0,5 sekunder för snabba mot vad de skulle vara, alltså 80,5 sekunder, vilket innebär att de måste göra en stop and go och stå still i en halv sekund. Ytterligare en bil är under utredning och kommer också få göra det, men det är beskedet, och jag tror att team Eliasson hade tiden 1:22 medan Mattsson hade 1:29. Om jag fick med mig allt rätt. Så att då har ni lite siffror och lite dramatik här alltså i slutskedet utav tävlingen. Det är stop and go penalty på start nummer 59 som är Davidsson Sörensson och start nummer 37 som är Daniel Haglöf och Poker Wallenberg för depåtiderna. Och var det som vi trodde? Stopp and go penalty på PVR och Danielsson. Någon som startade lite tidigt här bakom också. Det var det. Som kommer få lite beslappning tror jag. Thomas Martinsson bara vräker sig förbi. Hade han sett någon safety car linje eller jag vet inte vad han drog på riktigt där. Han var het, skulle iväg Martinsson. Han var taggad. Ordningen återställd i alla fall. Ja, det kan man ju lugnt säga. Det är härligt infall man kan få ibland. Jaha. Då är det någon i mekanikerstaben där nere som... Ja, vem mot PVR ska få, vem PVR ska få gå? Är det pappa Lars Haglund till och med? Det kan mycket väl vara så. Ja, vi tyckte det var väldigt snabbt ut från depån där med sekunderna, men det... Då har vi inte helt fel på det. Jag säger så gamle Lars cykelhandlaren. Kroppsklockan. Hur man nu kan ha en sån. Daniel Roos upp förbi Lilja och kommer att göra processen väldigt kort med Martinsson här nu också. Nemas problemas upp till klassledningen för Roos del. Lilja smitt med där bakom också, tätt bakom där. Lilja följer med, Martinsson ut på gräset och har lite egen Lambo. Oh, Martinsson, hur blir det med det där? Full fart snurr och oh, det är så nära att han träffar Milton Lundström. Milton Lundström för den reaktionsförmågan. Ja, det var tur att Milton Lundström var med i matchen där, annars kunde det blivit en saftig smäll med Martinsson och Lundström. Attack från Haglöf på Larsson utsidan. In i karusellen med jämsides. Fortfarande jämsides. Haglöf håller i hela vägen ut och mosar till där in förbi. Och vi har Haglöf upp i ledningen så Larsson kommer tillbaka och försvarar upp lite grann. Haglöf får sin penalty sign. Gör tidernas omkörning och så får han skylten om att jag just där, du ska in på en stop and go också grabben. Milton Lundström. Ja, det var reaktionsförmåga. Tur att Lundström var rapp. Martinsson kommer ut lite. Jag tror att han korrigerar den över curbsen till att börja med. Och sen så är det bara hej och hallå. Ett hopp någonstans mitt på där. Och så tappar han splitter och det är hela köret. Och Lundström bromsar och viker över. Det är inte många millimeter från att de hade nosat ihop. Det är någon sorts ojämnhet över curbsen här, för den lyfter ju totalt på Martinssons del i framvagnen. Hopp och hej. Ja då Haglöf, ska du köra in tiden till en stop and go, då får du då ta i där ute. Med 3:40 kvar att åka. Kanske lite övermäktigt möjligtvis. Men de blir ju tvåa, i alla fall i klassen, som det så fint heter. Yippie-ki-yay. Darby. På väg in eller han kommer mosa på något varv till där ute Haglöf. Kommer inte komma in i alla fall. Jag vill ta sin kik en gång till och se på den där bestraffningstavlan vad det står. Kan vara 73. Ja. Vi har ingen nummer 73. Har de fått någon info ner till teamet då? Det lär väl ha fått det här laget också. Roos i ledningen i GTB-klassen. Före Lilja och Eliasson. Mm. Samma gäng som på pallen igår, men en lite annan ordning. Även som du sa, Eliasson är en riktigt potent maskin. Ja, som kör TCR nästan. Ja, för inte. Välkommen i så fall från Eliasson. Så. Ja, absolut. Absolut. Daniel Roos i en TCR-bil. Kunde bli vast. Wow. Kommer du ihåg när han provade S2000 och frågade om bilen hade gått sönder för han tyckte den var långsam.
Så att det säger en del om Daniel Roos ambitioner. Han var helt säker på att bilen var trasig. Det var dåvarande CC-reglementets allra värsta bil där. Men han var säker på att någonting var fel. Tackar nog BMW Motorsport för än idag att deras 320 SE E90 Super 2000 by BMW Motorsport inte var så snabb i Daniel Roos händer. Lite koll på Eliasson där bak. Om han kan utmana Lilja någonting med de här sista minuterna som återstår. Går det för Haglöv? Ska han komma in? Ska han inte alls? Han tycker inte det ska jag vara det på en. Kommer vi sluta med att de nästintill blir uteslutna. Nerflyttade. Till plats två. Davidsson Sörensson har inte rätt in i dem. Har de där. Nej. Kommer inte in dem heller, så jag tror de missat någonting där ute. Vi reder ut det här med Leffe Lindström efter racet. Eliasson har inte riktigt kraften. Tre. Åker fram och kollar med tävlingsledningen. Vi ska behålla den ute. Vad som gäller. Åker och pappa Lars Haglöf står där. De verkar inte allt för uppgivna. De har nog insett att de gjorde en liten tabla. Men då måste han komma in. Ja, han måste in nu. Annars är han diskad. Nu är den så kallade sista möjligheten för han att krypa in till pitlane och ta sin stop and go penalty. Vi ser om Davidsson Sörensson kommer in eller om de tänker sova på saken. Kan vara så. Oh, Lilja gav uppe i Opel-kurvan. Och inte dåligt heller. Han kommer komma igång igen. Tappar Eliasson såklart. Haglöf inte in. Nej. Han står runt i det och då har vi varvet kvar att åka. Nej, två varv, förlåt. Nej, sista. Last lap. Last lap skjuter uppe. Och då tappar Lilja bort sig, då är det så att Riknes kom upp före, det är det. Men har vi Lilja? Där nere är han, även Milton och förbi också. Lundström. Vi har så Riknes på en tredje plats. Riknes på tredje. Ja, och Milton Lundström jagar på, ett man på sig. Han tog in en halv sekund för det här varvet, så det är ingen omöjlighet. Ja, Fredrik Larsson, Ingvar Mattsson, de kommer i alla fall att vinna det här racet. Med tanke på att Haglöf har en stop and go som man inte har. Och det är så att de är uteslutna, totalt uteslutna. Ja. 59 and 37 excluded. Ignoring black flag står på skärm här. Det får man inte ens plocka. Nu kommer Sörensen och kompanien ja, för sin. Lite sent ja. Kanske. Lång stop and go också. Nu så. Alltså en lång stop and go. Vilket 10 sekunder. Bra när de redan är uteslutna som det heter. Haglöf fortsätter i alla fall att gå in med Fredrik Larsson, Ingvar Mattsson kommer att vinna racet. I GTA-klassen. Nu blir det då i GTB. Det kommer vara Daniel Roos och Erik Behrens. Trevligt. Men där bakom är det desto värre. Det är Eliasson och Palma. Det är Lundström eller Riknes. Lundström försöker på utsidan in i Hansen och få fäste där ute Lundström nu då. Victor Lundström, vilken rökare på ytter. Daniel Roos plockar hem segern där i GTB. Bakom ratten tillsammans med Erik Behrens och Tommy Eliasson tillsammans med Daniel Palma.